Ja, välkomna till geovloggen som nu står framför Eiffeltornet. 330 meter högt. Historisk sevärdhet här i Paris. Det är väl den mest kända sevärdheten i världen nästan. Idag tänkte vi skulle titta lite närmare på parken som är nedanför Eiffeltornet. Och där kommer ni få hänga med på idag. Och så blir det säkert några cacher självklart. Jag står här och tittar ut över Paris. Det är väldigt många som fotograferar sig. Så bröllopsfotografering och annat. En populär bakgrund. Nu är vi strax till Seine. Floden som rinner genom Paris. Och så har vi vackra Eiffeltornet i bakgrunden. Smile! Vi är på väg till en letterbox. Yes. Se om vi hittar dem. Vi lyckas rida ut vad man ska göra. Nej. Kombinationsråd, det där var en kod. Kan vara något. Har vi en kod? Har vi en kod? 3 siffror i så fall. Please read the description. 247 Visst är det för något? står i texten. Alternativt den där siffran. Ja. Den som kommer i bilden. Den är intressant. Ja. Ja, vilket nice TB-hotell. Det var fylld med TB-koder. Jag skulle säga att det är alltså en riktigt bra plats. Kolla den här vyn. Från TB-hotellet. Här är från TB-hotellets vinkling. Riktigt snyggt. Men vi ska väl logga den här och så ska vi fotografera alla TB-koder som är överallt också. Det är 1, 2, 3, 4 stycken kan jag se som sitter liksom på väggarna där inne. En massa bilder. Här har vi en TB om vi känner för det. Den tar vi med oss. Nej, den vill jag inte ha. Den vill jag inte ha. Den vill jag ha. Stoppar den i min ficka. Ja. Vi ger oss in i ett skogsparti innanför Eiffeltornet. Ska ta någon tradd här. Och se att den är uppe i träd. Är det där någonting? Den där korgen som ligger skitstort där. Det här, ja. Det är klart det. Du får ge det upp. Jag kommer inte ens. Nej, då har vi problem. Då har jag minst grejer på ryggen och alltihopa. Det är bara så. Militären står 20 meter däråt också. Jag skulle bara klättra upp här, men jag kommer inte upp här. Jag kan inte ta upp. Ska Har du jag? något att peta med så är det inte snöre i den, så det är bara att peta ner. Ja, ska jag eller du klättra? Du. Jag har mycket grejer. Jag får stå här istället. Jo, det är bara att köra. De har sett folk klättra förut. De är här hela dagen. Jag säger att vi geocachar. Ja, du snackar med. Ja, jag säger att vi geocachar, ja. Det är lugnt. Där var det. En liten röd burk.
Den är full. Det är aldrig fullt. Han tittar på oss nu kan jag säga, men det är ju bara att låtsas som att det är helt normalt. Han har säkert sett det förut tänker jag. Nej, jag tänker att de inte har gjort det bra. Oh. Det kommer 2 till. Ja. Så där. Så kan terroristsvensken komma med här nu. Så de inte tror vi ska spränga stället. Så där. Jag tror vi drar oss härifrån nu. Nu är det 3 eller 4 militärer 20 meter från oss. Nu går vi. Vänster. Här har ni skönheten från en annan vinkel. Skapligt högt. Nu häromdagen så såg vi Eiffeltornet från avstånd. Då tyckte det såg så litet ut. Men nu när man står rakt under så ja, då ser det väldigt högt ut. Vi ska gå och titta lite här i parken. Det ska finnas, det finns en hel del här. Det finns några traditionella, non-earth. Vi får se om vi tar den. Sen då en virtuell. Ja, lite gott och blandat. Här står vi vid en virtuell där man ska laga någonting som man äger tillsammans med Eiffeltornet. Så att jag tar en bild här för mig själv. Vi gör så här. Jag äger ju jackan jag på mig, det funkar väl. Det har varit en bra bild va? Eller vad tycker ni? Skriv i kommentarerna ner vad ni tyckte om bilden. Ska vi se hur det går för henne då. Får du upp en bild? Något du äger. Go one. Go three. Vanilj. Här kommer maten. Give me the food. Vi tar oss en varsin panini med skinka. Här vid parken innanför Eiffeltornet. Nu ska vi lämna parken lite för att gå bort och ta en multi. Det är bra att ha en multi också så vi tar olika sorter när vi är i Frankrike. Då ska vi räkna lite på en skylt här borta. Vi ska inte med bussen. En skylt bakom ryggen på er ska vi räkna på. Vi får vänta in bussen lite. Nu är vi framme med nollan på den här multin. Ska vi bara se till att inte 1000 pers tittar på oss också. Det står här. Annars då? Jo, annars då så är jag lite smutsig i skorna. Ja, man börjar bli lite trött i fötterna också. Ja, Känns som man har lite skoskav. Ja. Där var den inte. Spoilerbilden pekade på den här. Eller den var med på bilden. Ja, jag tror. Nej. Var inte det? Nej. Den här stolpen dock. Den är ihålig. Hela vägen ner. Ja. Så först att du stoppar in handen på. Där är den ju såklart. Vi gjorde inte det från början. Jag var helt inställd på att det var högre. Nej, nu börjar det regna och det blir blött. Det är ruggigt här också. Så jag tackar för mig här från Eiffeltornet. Hoppas ni gillar våran tur kring parken här. Och glöm inte att prenumerera och gilla. Kommentera gärna. Det kommer komma några videos till här från Frankrike så de vill ni inte missa. Hör gött så hörs vi snart. Hej då! Hur känns det nu när det börjar regna? Jo då. Ingen mer än så. Nej. Jag vill bara traska på.